morgon på er. Idag så blir det Barbie makeup. Idag blir det en rolig video. Jag ska göra en Barbie makeup. Och Barbie, hon har ju en fin jämn hud. Hon har ju inga åldersfläckar, hon inte. Så idag tänker jag gå in med Luminous CC Cream. Och det är i färgen Fair. Jag tar Technics Translucent Powder med samma. Barbie, vad tycker vi om det egentligen? Har du lekt med Barbie när du var liten eller när du växte upp? Och vad tycker du om Barbie egentligen? Har du sett filmen eller tänker du se filmen? Bryna på plats. Tar jag Piloise Eyeshadow Base. Jag lägger det mest på locket. Drar inte upp den så långt. Oj! Hör ni? Åskan mullra. Här utanför. Det blir nog lite regn idag också. Ja, den dagliga skuren har man ju börjat vänja sig vid nu snart. Det är liksom inte blir det regn idag utan det är ju när blir det regn idag. Då är det dags för ögonskugga, det roligaste av allting. Och ska vi ta rosa, rosa eller rosa? Jag tycker vi tar rosa. Den här paletten tänkte jag. Den kan bli bra. Den rosa kan också bli väldigt bra, tänker jag. Det är ju rosa som gäller idag. Det är bubbelgumsrosa. Det är barbierosa. Det är hubba bubba rosa. Alla rosa nyanser man kan tänka sig. Men även lite skimmer skulle jag vilja ha på ögonen. Och då tänker jag mig faktiskt att den här skulle funka från Makeup Mecca. Men vi börjar med den där. Det blir ju kalla rosa nyanser idag tycker jag. Jag lekte väldigt mycket med Barbie när jag var liten. Från att jag var 5, 6 någonting kanske. Tills jag var åtminstone... Tills jag var åtminstone 12 år. Vi lekte med Barbie ganska länge. Maria, Anneli och jag. Det var ju mycket mamma, pappa, barn där på slutet kommer jag ihåg. Och jag sydde Barbiekläder och jag virkade Barbiekläder. Jag fick ärva Barbies här från en granne. De här gamla fina dockor. Allting finns kvar i en Barbie-väska. Jag har lekt med Barbie och mina döttrar har lekt med Barbie. Och nu får de hänga med tills eventuella barnbarn kommer. Då går jag in med den. Oj, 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 hjälp. Den här var överpigmenterad. Och Barbie dricker Pepsi, va?
Ska jag se filmen? Ja. Men jag kommer inte se den på bio. Jag tror att den kommer komma ut på någon typ av streamingtjänst. Om inte allt för länge. Så då kommer jag se den där istället. Jag går väldigt sällan på bio och jag går inte på bio för att se en Barbie-film. Det här vart ju snyggt, eller hur? Så där lite grann med den här första rosa längst ut. Jag tar den här rosa mitt på locket. Prova den här då. Ja. Det blir säkert inte bra. Ja, det blir fint. Lägger den på mitten av locket här. Snyggt. Jag går in med den på nedre delen av ögat och så binder jag ihop längst ut här. Bra. Sen, jäkla Barbie, har hon eyeliner? Tror hon har det. Hur ska vi göra med det då? Nyx. Det gillar jag ju inte riktigt. Men jag får väl offra mig för konsten helt enkelt. Bear with me.
Jag ser inte. Ser inte alls. Har jag verkligen förstoring? Nej. Hade inte ens förstoringen på. Men nu ser jag ju vad jag gör. Jaha. Tänkte om mina ögon hade blivit så himla dåliga. Jag såg liksom inte någonting. Jag såg inte ifall det blev någon färg överhuvudtaget. Så där, jag kommer inte göra någon vinge. Jag kan ju be för att tala om att där hade jag himla tur. Mm. Jag pausar lite igen. Jag behöver måla naglarna och ta fram ett par fina fransar. Så återkommer jag snart. Den här blir perfekt. Färgen Bubby från Gloss Gods. Flytande rouge. Sen är det här ett Do It All stick från H&M. Så ser det ut. Det lägger jag bara lite nedanför här. Jag tänkte att det kanske kan dämpa lite grann. Jag har en ljus rosa läppenna från Revolution. Ta det här på läpparna också.
när jag var liten då och lekte med Barbie, då tog vi mammas läppstift och så blandade vi det med Idomin och så fick vi den här ljusrosa färgen på läpparna. Både till oss själva och till dockorna. Ska hon ha lite highlighter? Hon? Ska jag ha lite highlighter? Ja, nu pratar jag om mig själv som Barbie i tredje person. Då är det dags för fransar. Jag använder de här fransarna från Stephanies fransbox från Benny Shop. Jag har redan klippt till ett par sedan tidigare. Och nu har jag lärt mig att det här är ju ett franslim och eyelinerett. Så då har vi på det då. Himla smart faktiskt att ha svart. Ska vi se här. Ta bara den här sista snutten längst ut. Jag har ju så små ögon så att jag har ju klippt av ett par fransar i tre delar. Och det här är bara den yttre delen som jag använder nu då. Är Barbie klar nu då? Ska vi ha lite större hår här bak tycker jag väl. Ska vi inte. Skulle kanske ha toperat håret till och med. Då blev det här min färdiga mogen Barbie look. Hej Cam. Hej Barbie. Come on Barbie, let's go party. Ah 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 yeah. Come on Barbie, let's go party. Oh, come on Barbie, let's go party. Ah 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 ah. Jag ska faktiskt gå ut och äta ikväll. Så att den här looken kommer få hänga med mig nu hela dagen. Alltså oj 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 oj. Men självklart så kommer jag justera den. Jag kommer ta en annan klänning. Den är svart med rosa blommor på. Jag kommer ta av mig hårbandet. Jag kommer ha ett annat läppstift. Kommer inte ha de här fransarna. Jag tycker de är för extrema. Och så kommer jag dämpa looken lite grann innan jag går ut. Tack för att du tittade och så ses vi nästa gång.